Och sluta! Men hörru, du kan inte bara springa iväg så där. Tänk vad det är för knasiga typer som springer runt här, va? Sluta, i alla fall. Det är kul. Okej. Ska vi gå dit, eller? Mm. Vad är det för ställe? Eller alltså, varför byggde man det? Det här förmodas vara den en gång så legendariska Sourcens slutgiltiga viloplats. Okej. Vet du vad Sourcen är? Nej. Då ska jag berätta det för dig. För länge, länge sedan, i en forntid bortom vår kartlagda historia, var mänskligheten förslavad av två gudalika varelser. Så mäktiga var dessa väsen att de kunde forma världen efter sin vilja. Denna ålder av terror och förtryck kallas för baktiden. Men trots detta oerhörda förtryck fanns det hopp. I en liten by i ett sedan länge bortglömt land bodde en enkel människa som ville alla väl och som dagligen slet för en bättre tillvaro. En natt, efter mycket arbete och slit, sov individen mycket djupt. Slumrandes i drömmarnas värld upptäckte personen någonting ofattbart, något ingen annan människa någonsin varit med om tidigare. Drömmen kantades av färger, ett obeskrivligt fenomen som visade världens sanna natur, känslor som mänskligheten sedan länge glömt. Där syntes templet. Men när den enkla människan vaknade var minnet av färgerna blott en förnimmelse. Den enkla människan, nu upplyst efter drömmens förtrollning, insåg att det bara fanns en sak att göra. Bege sig till templet från drömmen. Det kändes som en osynlig hand visade vägen. Över höga berg och genom djupa dalar, med faror i varje snår, kämpade sig den arma människan alltid framåt. Till slut stod denna modiga individ, söndrad men ej förbrukad, inför det gigantiska templet. Från dess innandöme sträckte sig en subtil men oemotståndlig kraft ut och lockade den enkla människan in genom portarna och ner i djupet. Genom ändlösa salar vandrade den ädla själen, trollbunden av den märkliga kraft som ständigt tyckte styra. Slutligen trädde människan in i en stor sal som på något obeskrivligt vis upplevdes som mer verklig än resten av denna annars så karga värld. Och just då, i just det ögonblicket, skådade människan något denna aldrig skulle glömma. I salens mitt, upphöjt på en piedestal, låg ett till synes obetydligt objekt. Denna fulländelse var Sourcen. Dragningskraften var oemotståndlig. Den stapplande människan sträckte sig långsamt fram för att vidröra Sourcen. När handen äntligen snuddade vid ytan inträffade allt mycket snabbt. Sourcen manifesterade sin alster i tre essentiella delar som erhöll både medvetande och liv. Dessa övernaturliga väsen kallade sig för RGB, Sourcens väktare. RGB förkunnade att de ämnade kämpa för att rädda mänskligheten från den rådande terrorn och återställa världen till det normala. De skred fort i verket och sökte upp de två väsen som genom ofattbar ondska satt mänskligheten i bojor. De presenterade sig som SV och hänvisade i tydlig hybris till sin suveränitet. Det som följde var en konflikt av kolossala mått. Exakt hur allt gick till är inte känt, men när stridsröken lade sig stod RGB som segrare. Därefter fängslade det med hjälp av Sourcen in SV i en värld bortom denna. Så slutade baktiden, trodde man. För sådana mäktiga varelser som svart och vit kan inte bannlysas för alltid.
På grund av människans oförsiktighet har deras fängelse öppnats otaliga gånger genom historien. Varje gång har sourcen känt av deras korrumperande inträde i vår värld. Och varje gång har den svarat genom att återigen frammana RGB för att bekämpa dem. Men cykeln lider mot sitt slut. För varje gång som SV befrias måste RGB kämpa hårdare än tidigare för att återfängsla dem. Varje gång blir oddsen sämre och sämre och slumpen faller även på den onda sidan. Ibland. Men allt det där är nog bara en legend. Tror jag i alla fall. Kom, vi går innan det blir mörkt. Mikis? Mikis, gud, hur gick det? Vad hänt? Hallå? Vad hände? Jag vet inte. Har du blodsockerfall eller någonting? Hur är det? Alltså, jag tror jag mår bra. Väldigt bra. Ah, okej, men kom, vi går. Äntligen fria. Det var bara en tidsfråga. Så låt oss skriva till verket. Dessa kladdiga kulörer gör mig vansinnig. Jag känner att den är nära. En uppskattad omväxling. Så vad väntar vi på? Vi har tre färgkräk att röja i vägen. Vänner, ni behöver inte vara oroliga. Vi är här för att avvärja det stora hot vi står inför. Blå, vad är det hos oss? Jag vet faktiskt inte. Jag tror inte vi har varit här förut. Allt du behöver göra är att vila lite grann. Vad är det hos oss? Har ni sett dem? Lugna dig, Grön. Du ser väl att de inte har någon aning om vad du pratar om? Ingen aning. Det var ju hon som släppte ut dem. Hon måste väl ändå inse konsekvenserna och det har blivit gjort. Men... brukar de någonsin göra det? Alltså jag menar, insett konsekvenserna. Nej, då hade vi inte varit här i första taget. Men så inte det, nu är vi här och vi måste agera snabbt. Spikat, då tar vi sourcen och söker upp en bra mötesplats. Vi har nämligen ett fest i bokade, till ett årtusendets omgång. Tack. Men, hallå? Va?